Hej Amelia. Hej Amelia. Hej. Hej Amelia. Hej. Vackert väder idag. Telefonkatalogen gick inte in i brevinkastet, så jag knackar på. Om inte du vill ha den, så... Jag är en mördare. En brottsling. En parasit i det här samhället. Jag kan inte leva så här. Folk som jag kan inte ha familj.